Inte förvånad över att det går bra för Alicia i livet. För att hon, det hade jag nästan en känsla utav att det kommer du nog göra. För hon har så många strängar på sin lyra. Men naturligtvis är jag förvånad, det som händer här. Det är som en saga. Det är inte verkligt. Det är som om jag skulle kunna nypa mig och så vakna upp och säga, ja, det var ju så här det var. Ja, men det, nej, det är helt overkligt. För jag måste säga att när jag läser om henne i media och så, då är det inte riktigt min dotter. Då är hon ägd av världen. Men när jag, så fort hon kommer hem, så är hon ju samma tjej som jag när hon var 5 år och man gick och höll henne i handen och mamma tittar där och gör det. Alltså, då är det precis samma relation som det alltid har varit. Har ni en nära kontakt? Ja, väldigt. Vi hade väl, alltså, där ligger ju grunden i att hon är uppvuxen med mig då, mestadels i 15 år. Alltså, hon var lite lillgammal, hon träffar ju mycket vuxna människor och eftersom jag då levde själv och inte hade någon man eller partner, så ventilerar jag, talar ju med henne som en vuxen väldigt tidigt och ventilerar allt med henne. Hon var så lätt att ha att göra med. Och vi hade väldigt roligt. Hon var min liksom, ja, hon var min familj helt enkelt. Hur såg hennes uppväxt ut? Ja, hon var mycket då, på den tiden var jag anställd på Göteborgs stadsteaters barn- och ungdomsscen, Backateater. Och så brukade hon följa med och så tyckte hon om att vara i foajén tillsammans i fiket, tillsammans med dem som sålde kaffe och så i pausen. Och då fick hon hjälpa till där och sälja och så. Och det tyckte hon var roligt, att ha en funktion där. Har hon alltid velat bli skådespelerska? Nej, det har jag inte en känsla av. Jag trodde hon skulle bli dansare. Jag trodde nog det eventuellt skulle bli något sceniskt hon ville göra. Men hon var väldigt musikalisk och spelade fiol och dansade framför allt då. Och gick en färdig utbildning i dans i 9 år på Svenska Ballettskolan. Så att jag trodde väl det var, men hon började få mycket skador och så. Hon åkte upp till Stockholm och sålde blommor och jeans och sökte till andra utbildningar. Alltså som handelshögskolan och så. Så att, men hon sökte ju även scenskola. Så det var inte det att jag såg det som otroligt. Vad tycker du som mamma och själv skådespelare om hennes karriärval? Ja, jag tycker det är fantastiskt. Idag. Men det var alltså ingenting som jag drömde om när hon var barn. Jag tyckte hon kunde bli det hon ville. Jag hade inga drömmar för henne vad hon skulle bli. Någonting blir det, som hon själv sa när hon var intervjuad i Småstjärnorna. Någonting blir det. Och jag har aldrig betvivlat om att det inte kommer bli bra det hon väljer. Jag tycker att hon har visat att hon har en stark begåvning för massa. Men när det blev, och när det blev som det blev, vad ska man säga? Det är fantastiskt. Det är fantastiskt. Idag är det ju mycket att både jag och hennes pappa faktiskt är något av en manuscoach till henne också. Hennes pappa är psykiater. Han, eftersom man många gånger när man arbetar med drama och så får man ju väldigt speciella karaktärer man ska göra. Så hon kan tala psykologi med honom när det gäller gestaltning. Och jag har arbetat mycket med dramaturgi, haft mycket elever, läst enormt mycket manus, vet vad för roller och berättelser som är liksom spännande att göra någonting utav från grunden. Nu ska du över till USA. Hur kommer du känna när priserna ska delas ut på söndag natt? Ja, då kommer jag gripas av den stämning som finns i den lokalen, och den är ju helt galen, tror jag.
ja, men det är en sån fest och alla går in där och alla med sina smokings och sina galakläder och sina apparationer, och så sitter alla där som är nominerade och alltså som i alla fall i västvärlden kan man säga gräddan av de bästa i branschen sitter där inne i samma rum som visst inte är så stort, den teatern där de sitter. Det är därför det är så svårt att få biljettet. Och det kommer kännas helt fantastiskt. Jag kommer ha en väldig anspänning inför det här och nominerade i och så. Ja, det är stort liksom. Tror du att hon kan vinna? Jag ser ju inte det som otroligt, för då hade hon ju inte varit där. Vad säger Alicia själv? Vad sa hon själv sist du pratade med henne om det här? Sist vi talade så talade vi bara om klänningar. det var lite mer praktiska göromål och så. Jag tror att hon ligger lite lågt. Vi talar inte så mycket om... det är som när man är förälskad. Man vill inte säga det förrän det är lite klart. Man vill inte tala om någonting som är... som när en fjäril hamnar liksom på axeln. Så försöker man inte fånga den. Utan bara titta på den och är glad att den är där. Vi talar inte så mycket om det.